Tack så jättemycket för det. Klass 3B på Grisbackaskolan i Umeå har under hela lågstadiet haft ämnet livsviktigt på schemat. Och i våras så handlar det om rätten att säga nej. Min kropp är min kropp och man ska inte göra sånt som inte känns bra. De här samtalen i skolan avslutades med att de gick ihop och gjorde en låt och en video. Mm, som har delats så många gånger. Jag tänker vi börjar med att kolla på den. Vill faktiskt inte vara stig. Ge upp, vill inte vara där att ge upp. Det känns ju bra för mig. Det är en sak du ska förstå. Vill ej men gör det ändå. Att känns inte rätt och jag inte vill, då måste jag ju faktiskt säga till min kropp, min kropp, min kropp, min kropp. Så jag säger stopp och jag... Åh, vad fina de är. Min kropp, så jag säger stopp, så sjöng eleverna i 3B. Och nu finns de med oss live uppe i Umeå tillsammans med vår reporter Kristina Arneback. God morgon hela gänget. God morgon, god morgon. Ja, här har vi med oss nästan hela klassen och några av frontfigurerna, Grace och Greta. Vi börjar fråga Grace. Alltså, trodde du att det skulle bli sån här stor uppmärksamhet kring er video? Nej, alltså det var liksom när det var typ så här 400 visningar, då var man liksom bara, då var man jätteglad, så nu står man liksom här. Och nu är det många fler som har delat och kommenterat. Vad säger du om det? Jo, men jag tycker det är kul att alla tycker om den och gillar den, att det är bra budskap i dem. Så. Ja, men till budskapet då, vad handlar låten om egentligen? Det handlar om att barns rätt till sin egen kropp. Och att man måste säga nej om man tycker att det känns obekvämt. Men är det ett ämne som man sällan pratar om? Eller vad säger ni om det? Ja, så jag tycker att man borde ta upp det mer och sådär. Vad har ni lärt er av att göra det här då? Att prata om det och göra låten och videon? Jo, men vi har som lärt oss att man... Att säga nej? Ja. Har ni behövt göra det någon gång? Alltså, egentligen inte, men alltså, man borde ju det om man inte vill. Det är bra att kunna. Ja. Men Linda, du är fritidspedagog och deras manager, säger de själva. Hur har det varit med barnen att prata om det här ämnet? För det är ju inte helt lätt. Nej, men det är inte lätt. Och det kände vi i början också, att det är lite knepigt hur man ska närma sig ämnet som sådant. Men vi kände ju det att... Det är ett sånt viktigt ämne så att vi måste visa hur viktigt det är. Och öppnar vi upp oss och kan prata om det, så kan ju de. För att det är det de känner, vi i deras trygghet. Och ser de att vi kan, då är det bara att köra. Men ni har dragit liksom egna erfarenheter från barndomen och så, berättat för dem. Är det någonting du kan ge som exempel? Ja, men vi kände ju det att man har ju alltid med sig någonting så där som man har varit med om, som känner att man har kanske blivit framåtputtad så där till någon halvbekant som man knappt känner igen, och de vill ta ner en i knät och liksom säga, åh, jag måste väl känna hur tung det har blivit och så där, att det inte känns bra. Så att det är på den nivån som vi har lagt det. Och berättar vi, så har vi fått jättemycket respons från barnen. Nu måste jag få höra, vi ska snart få höra hur ni låter här live, men berätta bara, hur har det varit? Det har varit jättekul. Men okej, då kör vi igång musiken. Eller hur? Ja. Jag måste få vara med lite grann. Går det bra? Riktigt bra. Alltså, ja. Hur man kan ta ett viktigt budskap och göra någonting kul av det. Och nu har de ju spridit det till så många andra. Finns att kolla i långa formatet på nätet.